Då har vi 5 sekunder kvar. Sten på insidan. Går åt vänster. Löper åt vänster. Då har vi varningen här då. Vägförflyttning höger över krön. Höger över krön. Och här har vi snedlyft. Går åt höger. Går åt höger och vi hinder på insidan. Ja, det är bra. Och vi följer vägen. Lucka höger. Och vi medium höger här. Går åt vänster. Och vi varningen här. Stenmuren. Vägförflyttning går åt vänster ganska skarpt och ganska omgående. Ja, bra. Och vi lyft. Går åt höger. Ja, bra. Och vi hinder på höger sida. Jävlar. Går åt vänster. Nyper åt vänster. Ja, det är bra. Går åt vänster. Och vid varningstriangel. Fortsätter vänster. Bra. Går åt höger. Och nyper åt vänster. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Fan vad gott.